Okej, dags att dra igång. Så, först bara en påminnelse då om att vi närmar oss deadline 3 mars 23:59. Vilket är om 7 dagar och 8 timmar eller något sånt, 10 timmar. Så det är bra att se till att vi någorlunda är klar där. Det är ju den här ska vi se, beskrivningen, alltså optimering. Så jobba lite grann med derivator och syntaxträd och tripplar och funktioner och derivator och sånt. Modellerat efter det som vi har sysslat med de senaste veckorna egentligen. Fast vi gjorde det för par. Så att det är snarlikt det som gjordes på föreläsningar. Eller i, vissa saker var inte med, men det fanns i anteckningarna. Så det är bra att se till. Och det står ett par, det står en sak som är lite odefinierad här. Den här eval DD. Men vi hade en eval FD i föreläsningsanteckningar, vilket var funktionen och derivatan. Vad är det tänkt? Det var funktionen, derivatan och andra derivatan. Det var ett par frågor på det. Så att, och det står ju typen här att det ska gå från funexp, alltså från syntaxträd till funtri, det vill säga från, så att det blir från funexp till A till trippel A. För i det här praktiken då så blir det för typklassen floating, för att den har lite sinus och cosinus här i sig, så att man kan inte klara sig med bara plus och gånger utan med några operatorer till. Okej. Homomorfismer har vi pratat mycket om, och den intressanta steget som vi gjorde i fredags var att vi, eller torsdags, vi pratade om att inte bara att man går från polynom till potensserier, så kan man inte bara göra multiplikation och division, multiplikation och addition, man kan också göra division. Och vi har också nämnt det här med derivator. Och vi ska fortsätta där vi slutade med derivator. Derivator och integral. Och ta ett par exempel som leder fram till veckans bonusuppgift. Så vi har en typ power series som bara är en lista av koefficienter. Oftast oändlig lista. I, det står där. Och vi definierade förra gången att vi kan beräkna derivatan ungefär power series A till power series A. Alltså vi kan utan att gå till semantiken kan vi direkt beräkna derivatan och bara titta på koefficientlistan. Och vi har, om vi tänker på den semantiken vi har här, så det här tänker vara en funktion. Det här är också en funktion. Och det här är så att säga den matematiska derivatan. Så att idén med att beräkna syntaxiska derivatan är att vi ska kunna arbeta på listor och koefficienter, men hela tiden så ska det uppfylla villkoret att om man först evaluerar och sen beräknar derivatan, ska det bli samma sak som att först derivera och sen evaluera. Så det är liksom tanken, specifikationen av den här deriv. Implementationen såg vi också var inte särskilt svår. Man kan lätt komma fram till att man känner till reglerna, sådana här saker som att derivatan av lambda x till x kvadrat är att lika med lambda x till 2 gånger x och så vidare, och allmänt sett derivatan av upphöjt till n, alltså funktionen som tar x och upphöjer den till n, är, ska vi se, ja, det är lättast att skriva det som ett annat uttryck, x till n gånger x upphöjt till n minus 1. Och det här att man
skyfflar ner, man minskar potensen ett steg och multiplicerar koefficienten med en. Kan vi göra direkt. Det här är liksom den semantiska sidan, vi kan göra direkt på den syntaktiska sidan. Så att om vi har, vi vill beräkna derivatan av ett C företag koefficienten CS. Alltså den konstanta termen är C och resten av koefficienterna är CS. Så kan vi med hjälp av zipwidth multiplikation. Alltså vi tar två oändliga listor eller potentiellt oändliga listor och multiplicerar ihop dem. Och den ena listan är CS, alltså indata förutom första elementet. Att jag skriver ett understrykningsstreck C här är bara för att om man skriver det så i Haskell så kommer den inte att klaga på att jag inte använder C på höger delen. Det är bara en detalj. Jag kan lämna ut det där argumentet. Bara det finns att CS är svansen i alla fall. Så zipwidth gånger CS och listan 1 punkt punkt. Det är hela definitionen av derivering på potensserier. Det trevliga är också att om den här listan råkar vara ändlig så kommer den här zipwidth att avsluta den tidigare, så att det fungerar också för polynom. Det enda är att vi saknar ett fall, som vi la till förra gången också. Det är att deriv av tomlista är tomlista. Och det motiveras av att tomlista motsvarar en nollpolynomet och derivaten av nollpolynomet är noll. Så, det är, om vi nu åter kan skriva typsignaturen här lite så där. Så vad är det som krävs av A, alltså av typen för koefficienterna, för att vi ska kunna definiera deriv? Vad är det vi utnyttjar i den här definitionen som inte är tillgängligt för alla här speltyper A? Vad är det för typ, för kontext vi behöver lägga till? Det är alltså någonting till vänster om en bil här. Ja. Ja, essentiellt det viktiga här är att det finns num A. Det finns faktiskt en sak till, så som det är definierat här. Och den här ett punkt punkt. Det förutsätter att A är en enumererbar typ. Att man kan börja någonstans och sen säga procent, procent, procent och sånt. Alla num är enumererbara, men man ska vara petig för det här typerna då. Okej, så vi kan räkna ut derivatan av en oändlig sekvens av en potensserie. Den formella derivatan av en formell potensserie. Och i vissa områden så går det också att evaluera den här. Men inte, den oändliga listan kan vi inte evaluera helt. Vi måste nöja oss med ett finit antal termer, till exempel 10 termer eller 100 termer och liknande. Men det intressanta med att vi har derivatan här är att vi kan transformera ekvationer. Så om vi har ekvationen, någon ekvation som vi vet hur vi löser, f' lika med f och f av 0 är lika med f. Om vi vill lösa den ekvationen, det är alltså på den semantiska sidan då, vi har någon funktion som vi söker som ska ha derivatan av den ska vara samma som den själv och den ska ha värdet 1 när vi använder på den på 0. Om vi då säger att okej, låt oss anta att f är lika med eval av en sekvens. Ja, bara för att inte köra på frågan, det kan säga fs. Så en sekvens av koefficienter, fs. Då kan vi översätta hela den här ekvationen till koefficientlistan. Så det är ungefär som att ansätta, göra en ansättning att okej, låt oss anta att det är ett polynom eller liknande. Det här säger vi att vi ansätter en potensserie. Och vi vet att derivatan och eval samvarierar, så vi kan använda deriv på andra sidan här uppe. Så
vi kan backa hela den här ekvationen, vi kan liksom förflytta den här ekvationen från semantiken till syntaxen genom att använda egenskapen hos det vi. Så att om vi säger att den här f är eval fs, så har vi då egentligen derivatan av eval fs ska vara lika med eval fs. Det är det som jag bara skrev om den raden än så länge. Och sen vet vi då att d och eval tillsammans kan bytas ut mot deriv och eval. Så att vi har eval av deriv av fs ska vara lika med eval av fs. Hittills är det bara omskrivningar. Det här skrivs om eftersom jag antagit att f är resultatet av eval. Och sen specifikationen av deriv, som är den här fyrkanten då. Så jag har liksom knuffat, eller plockat ut eval utanför derivatan. Nu vill säga att om jag vill att eval av någonting ska vara lika med eval av det här. Om jag kan visa att deriv fs är lika med fs, då har jag definitivt klarat mig. Så att det här, hittills var det ekvivalent. Men här blir det en implikation åt andra hållet. Så om jag applicerar en funktion på två värden som är lika, så får jag definitivt samma värde. Det kan ju vara så också att eval sätter två olika värden till samma värde. Men definitivt, om de här värdena är lika, då kommer den där att uppfyllas. Så ett sätt att lösa ekvationen där uppe är att söka en oändlig sekvens av koefficienter, fs, så att deriv inte förändras. Okej, vi har definitionen på deriv, så vi kan liksom, vi kan börja någonstans och försöka beräkna detta. Just det, vi har fortfarande kvar f av 0 är lika med 1. Vi ska översätta den också. Om vi ser att det här är och här, så är det eval fs 0 är lika med 1. Om vi vill förenkla det här, om vi har en oändlig lista av koefficienter, vi vill beräkna resultatet i 0, x lika med 0, vad kan vi göra då med den här listan av koefficienter? Hur kan vi förenkla det här uttrycket? Finns det något förslag? Ja. Först element i fs går ett. Ja, så hela den här vänstersidan är bara head av fs. Och lika med ett kvarstår då. Och varför? Jo, för att vi har alltså en sån här potensserie. Och den första termen har x upp till 0, alltså den har inget x i sig. Men sen alla andra termer har x upp till 1, x upp till 2 och så vidare. Om x är 0 så kommer alla andra termer att bli 0. Så att eval fs på just 0 råkar vara samma som head av fs. Så att, vi vill, här nere har vi fortfarande kvar det här kravet då, att head av fs ska vara lika med 1. Men om head av fs är lika med 1, då kan vi börja nysta här. Så fs är lika med 1 följt av någonting. Så, och då kan vi börja se, om vi nu vet att fs är lika med 1 följt av någonting, då kan vi börja beräkna den här derivatan. Så att nu går jag över i en ny fas, kan vi säga. Först bara transformerade vi ekvationen. Vi började med den översta raden, som var en ekvation i den semantiska domänen. Jag ska skriva det här. Semantik. Och sen här nere har vi fått en ekvation på syntax. Och nu har jag börjat i fasen där vi säger, okej, låt oss se om vi kan lösa ekvationen på syntaxsidan.
Så det första jag har börjat med är att säga att vi vet vad första elementet är. Och då kan vi förenkla det här uttrycket lite grann. Det här är alltså deriv av ett kolon. Vi skulle kunna ge ett namn där, men jag lämnar bara ett hål här till och med tills vidare. Ett kolon och så lämnar vi ett hål. Vi vet att samma lista ska stå på båda ställena i alla fall. Och vi har definitionen av deriv här. Så att om vi börjar med en etta här, så kommer derivatan att slänga bort den ettan och sen multiplicera resten av koefficienterna med 1, 2, 3 och så vidare. Så att vad som än står här ska liksom flyttas ner ett steg och det ska zippas ihop med, ja, vi kan skriva det så här. Det är alltså zipwidth gånger den där rutan och ett punkt, punkt. Det är alltså samma ruta som står här. Resten av listan. Så att det vi har gjort i centralt sett är att vi har transformerat en ekvation på semantiksidan till syntaxsidan och sen har vi börjat nysta i informationen vi har. Men derivatan genom att det slänger bort ett värde är inte lika smidig att jobba med som motsatsen, integralen, det vill säga att den lägger till ett värde. Så kan vi testa och se vad händer om vi transformerar det här uttrycket en gång till. För att saken är, vi vill alltså lösa ekvationer. Det är en av syftena med hela den här föreläsningen, den här transformbegreppet. Att kunna lösa ekvationer som kan vara svåra att lösa i en form, så vill man transformera den till en form där det är lättare att lösa. Så jag transformerar den här till syntaxsidan, vilket normalt sett brukar vara lättare att lösa. Men just det här formatet kanske inte är lättaste vägen. Så då vill vi fortsätta att försöka transformera så att vi får en enklare form. Då tror jag att jag återutnyttjar en tavla här. Så om vi har derivatan och kan beräkna derivatan på syntaxen, så kan vi också beräkna integralen. Det såg vi också förra gången. Jag kallade den för integ. Projektan tyckte att om den inte får projicera något så vill den stänga av sig. Så kanske bra. Så integ C, CS är lika med. Alltså vi vill producera en lista av koefficienter. Och man integrerar den funktion som CS representerar. Och börjar med startvärdet C. Så det vi sa i förra veckan att det börjar med en lista med C. Och sen var det någonting med zipwidth. Och om vi ska få det att stämma ihop, så måste vi ta zipwidth delat med den här gången. Vi hade zipwidth multiplikation förra gången. Och så är det annars väldigt snarlikt. CS 1 punkt punkt. Så den här transformationen kommer att ta, eller integ C kommer att ta ett potensserie till en potensserie genom att skifta upp alla koefficienter, multiplicera dem med ett uppåt och sen lägga till C framför. Och i den här ekvationen vi hade från början, att F' är lika med F och att F av 0 är lika med 1, det tillsammans kan man säga, om vi integrerar båda leden, så kan vi egentligen säga då att jag vill kalla det för f'. Om vi integrerar f' så får vi f. Så på vänstersidan har vi kvar f. Och på andra sidan ser vi integralen från 0 till x till exempel. Börjar på semantiksidan, f' av x. Låt oss ta i då för att inte förgyra här. Det är ungefär det här, om vi har integrerat båda sidorna, men det är inte riktigt, eftersom vi också har kravet att f av 0 ska vara lika med 1. Och om vi sätter in de här två funktionerna, vi kan säga f av x här istället. Om vi sätter in x lika med 0 här, då får vi integralen från 0 till 0, vilket är 0. Så vi måste plussa på 1 också.
Så om vi har transformerat ekvationen till den formen, alltså vi tog den allra första, det är fortfarande vi tillbaka på semantiksidan. Vi börjar om från ekvationen på semantiksidan, transformerar den redan där till integralform och sen vill vi transformera den till syntax. Och det vi då får här att sekvensen efter en sommarled som där borta, sekvensen fs ska vara intag med start på 1 av fs. Så det vi har vi ser bara så ut. Tvärtom, det var f där. Alltså vi integrerade vänsterledet så fick vi bara f och integrerade högerledet så har vi integralen av f. Och den här kombinationen 1 plus och integralen av den är alltså det som inte är 1 fs. Det är liksom en representation av det på syntaxsidan. Och det är fortfarande så att fs är tänkt att vara representera f, det vill säga f är lika med eval av fs. Det är samma som över där. Så nu har vi en till variant av ekvationen så vi kan testa att se om vi kan fylla i saker i. Och den här gången så bygger siffrorna åt rätt håll. Vi har sagt nu att integ där uppe, det börjar alltid med den siffran som står här. Det är den konstanta termen, den elementet i listan som kommer först. Så vi vet faktiskt redan att fs är lika med 1 kolon, precis som vi visste där borta. Men sen, det som kommer efteråt, det är zipoid. Som ni ser, noterar så skriver jag zw bara ibland för zipoid för att det blir för mycket notation annars. För många bokstäver. Så zipoid delat med... Sorry. Ja, då är det frågan, vad är det som ska stå här? Så det som står... Det första, andra argumentet i integ är det som ska stå här, så det är fs i det här fallet. Ja, vilket betyder att du kan lika gärna skriva 1 kolon någonting. Och så den här listan. 1 punkt punkt. Så har jag skrivit här en... ja, det här är alltså fs. Vi har skrivit en ekvation som handlar om fs. Fs ska börja med 1 och sen ska den beräkna någonting som involverar fs. Och det vi kan göra i praktiken för hand här är att vi kan börja nysta i nästa värde på den här. Vad gör zipquid egentligen? Jo, zipquid tar ju första värdet här och första värdet där och dividerar dem. Så att faktum är att det här måste då vara lika med 1 för ett av 1 delat med 1. Men nästa värde i zipquid är ju andra värdet här delat med andra värdet i den listan. Och andra värdet i fs, det är 1 delat med 1. Så att här kan vi säga att det här värdet gick dit och delades med 1. Det här värdet går dit och delas med 2. Om man har 1 delat med 1 är 1, så jag skriver bara 1 delat med 2. Och på samma sätt så kommer det här värdet att gå dit och delas med 3. Så det blir, om vi vill bara se mönstret bättre, så kan vi se att det är en halv delat med 3 då. Vilket är en sjättedel. Och så vidare. Hela tiden så är det förra värdet som jag hade som kommer till en sjättedel delat med 4 och så vidare. Så nu är det då gjort, för det här är det speciella fallet med EBT, alltså den lösningen av den här ekvationen. Jag har inte sagt det, men det kanske ni kände igen att jag började med en ekvation som vi vet vad lösningen ska vara. Vilken funktion har sig själv som derivat av värdet 1 till 0? Jo, det är EBTX. Så det här är alltså den oändliga potensseriesrepresentationen av EBTX. Om vi vill så kan vi skriva den här på en sluten form. Vi ser att det är 1 delat med 1, 1 delat med 2, 1 delat med 6, 1 delat med 24.
allmänt sett så blir det f delat med i fakultet. F får det som den it-koefficienten. Så vi kan liksom räkna ut dem även. Vi kan även få ett uttryck för det här. Men inte bara, även om vi inte kan få ett uttryck för koefficienterna så kan vi räkna ut koefficienterna för hand ett antal steg framåt. Så vi har sett då att man kan ta en ekvation som inte är helt uppenbart hur man ska lösa i den semantiska sidan. Vi kan transformera den på lite olika sätt till den syntaktiska sidan. Och om man gör integralformen så får vi en väldigt produktiv definition. Vi får en definition som hela tiden ger oss det första värdet och en ekvation som ska ge oss nästa värde och nästa värde och så vidare. Det vill säga att om man vill prata matematik så är det egentligen en rekurrensrelation vi får. Att vi transformerar diff-ekvationen till en rekursiv ekvation som vi sedan löser för att hitta koefficienterna. Så det här var ena exemplet vi körde i slutet på förra föreläsningen de sista 10 minuterna. Och det andra exemplet var sinus och cosinus. Jag tänkte göra om det så att vi ser vad som verkligen pågår. Så vi kan börja här. Då behöver vi definiera, vi behöver specificera sinus och cosinus som lösningar till integralekvationer. Om vi direkt går på och säger att integralen var lite enklare att använda än derivatan. Så som en liten fusklapp någonstans kanske man kan ha uttryck, alltså känna igen sig hur sinus och cosinus nu ser ut. Ska vi se hur vi gör det på rätt ställe. 1 minus 1. Ja, något som är i alla fall. Så värdet för cos och värdet för sin. Det här är alltså cosinus av 0 och sinus av 0. Så cosinus av 0 är 1, sinus av 0 är 0. Så vad är sinus? Vi kan säga så här. Om jag skriver SI utan N för potensserien, så att vi definierar att vi skriver ut att sinus är lika med eval av si. Och cosinus är lika med eval av ko. Så vi har alltså si och ko är två stycken potensserier eller listor av koefficienter. Och sinus och cosinus är de vanliga semantiska funktionerna från real till real. Så hur kan vi uttrycka ekvationer för si och ko? Så att vi kan beräkna dem. Vi vill alltså veta vad si är lika med och vad ko är lika med. Och det är någonting med integraler som vi vill bygga in här. Ett smart förslag. Skriva integ i alla fall medan ni funderar på resten. Så sinus är en integral av någonting. Cosinus är en integral av någonting. Vi kan se på funktionen sinus att den börjar i noll. Vilket betyder att första argumentet i integ måste vara noll. Och motsvarande cosinus börjar i 1. Så första argumentet i integ för cosinus måste vara 1. Och sen ska det vara, ja, för sinus ska det vara någonting som man integrerar som blir så att derivatan blir positiv. Derivatan blir 1 här faktiskt. Vad är det som är 1 i noll? Av sinus eller cosinus. Ja. Mm-hmm. Precis. Så si är alltså integ av 0 och ko. Så sinus är en integral startar i 0 av cosinus. Och vad är då cosinus? Så om vi tänker oss i termer av derivata här, så cosinus derivata i 0 är 0. Och sen börjar den böja sig neråt. Så att
den är sinus minus sinus som är derivatan där. Så att när vi går åt det här hållet så blir det då minus sin. Så då har vi alltså transformerat ekvationer från den semantiska domänen till den syntaktiska domänen. Och vi har fått två stycken ekvationer som i båda fallen handlar om en oändlig lista av koefficienter. Och de skulle normalt sett skrivas som rekurrensrelationer i matematiken, men låt oss nu försöka se på det som vanliga Haskell-listor här. Så det som är praktiskt är att vi kan börja fylla i svaret för hand. Orsaken att jag gör det här på tavlan nu är att det här är typiska tentafrågor, liknande saker, så att man behöver kunna göra det för hand, inte bara på datorn. Så vi kan skriva in igen att sinus och cosinus, vi kan börja fylla i vad de ska vara med hjälp av definitionen av integ, vilket, ja, där var den där uppe. Så det första vi vet är att det koefficienten som vi skickar som första argument till integ, det är det som börjar listan. Så c är faktiskt 0 följt av någonting och k är 1 följt av någonting. Och sen kan man då ganska geografiskt, eller vad säger jag, geometriskt liksom, man kan se hur de här två kopplar till varandra. För att här ska vi plötsligt säga att K kommer att vara CS här. Och Zipwidth kommer att ha det första värdet i K och dividera det med 1. Så vad blir det för värde för position, ja, nästa position på sinus? Förslag? Ja. Precis, och det är den här ettan som har kommit hit och blivit 1 delat med 1. Det är CS delat med 1 följt av 1 och framåt. Och på samma sätt i andra riktningen, cosinus, så är det den här siffran som går ner hit. För cosinus så använder vi minus sinus och det har nollan. Vi får minus, om vi vill ha PT, minus 0 delat med 1. Som andra koefficient i den här listan. Så det här är alltså oavslutade listor i våra fallen. Så i definitionen av Zipwidth så tar den ju liksom hela tiden bara ett nytt värde i taget. Den hela tiden tar nästa värde. Så att om ettan går dit så kommer det här talet, vilket är ju noll då, att gå dit. Vi kan rita in det också. Så det här värdet blir noll delat med vad? Delat med 2, precis. För Zipwidth räknar uppåt hela tiden. Och i den andra riktningen, vi tar hela det här värdet och går ner med det och får, vad får vi här nere? De flesta borde hänga med över det här laget så vi kan ha variation på händerna. Ja. Alltså 1 delat med 2 då. Precis. Så utan att rita allt för mycket pilar och sånt så är det i alla fall tydligt att det här värdet kommer att hamna här uppe. Vi har alltså en halv delat med 3, så jag kan skriva direkt en sjättedel. Här kommer vi få 0, för det är liksom 0 delat med 3. Fyra kolon jag lyckas skriva. Nollan här kommer ge en nolla där, så kommer ge en nolla här. Så varannan siffra kommer vara 0 hela tiden. Och varannan siffra, alltså
här delar vi med 2, här delar vi med 3, här delar vi med 4. Så det här kommer bli 1 delat med 24, 6 gånger 4. Och så vidare. Så det här är alltså ett sätt att för hand, med hjälp av integralformuleringen av egenskaperna av sinus cosinus, räkna ut deras potensserier i termer av varandra. Och det är precis den här ordningen som här skulle göra också. Om vi definierar de här ekvationerna, lat evaluering betyder att om vi frågar efter de första 28 koefficienterna så kommer den liksom tugga sig fram och räkna ut koefficienterna på i princip det här sättet. Så om vi renskriver dem en aning så har vi alltså si är lika med 0, 1, 0, en sjättedel vidare och k är lika med 1, 0, en halv. Vänta nu. Det måste vara något minustecken som har saknats här. Någon som ser vad jag har skrivit fel någonstans? Ja? Ja, på en halv så ska det vara. Precis, den här, jag gick ju ner från nollan här och satte minustecken framför, men här så glömde jag sätta minustecknet. Och det är en sån här typiskt dödligt fel, för det propagerar ju. Så den här minushalvan kommer ju upp hit sen också. Och blir minus en sjättedel. Men sen blir det rätt igen, för jag måste multiplicera den minustecknet med ett nytt minustecken här, så det blir ju faktiskt en positiv 24-del. Okej, så 1, 0, minus en halv, 0, en 24-del och så vidare. Och bara för att man ska känna igen sig, vad betyder det här? Om du transformerar tillbaka åt andra hållet med eval, alltså matematiskt sett, så säger den då att sinus x, ungefär är lika med x minus x uppe till 3 delat med 6 och att cosinus x är ungefär lika med 1 minus x kvadrat genom 2 plus x4 genom 24. Så här är jag bara då identifierat att det här är x upp till 0, x upp till 1, x upp till 2, x upp till 3, x upp till 4 och så vidare i den här potensserien. Sen är det kanske dumt att de skrevs lite för nära varandra här, men ja. Så nu har jag gjort det för e upp till och jag har gjort det för sinus och cosinus. Eftersom vi vet, i alla fall, vi kanske minns dem och annars så kan vi snabbt kolla upp att det verkligen är rätt definitioner. Men syftet är förstås att kunna göra det även för andra ekvationer. Så låt oss se. Vi har 7 minuter så vi hinner lösa en diffekvation. Eller ja, jag kan fråga först om du har några frågetecken här. Okej, så låt oss då säga att vi vill lösa diffekvationen f' plus 2f är lika med 0. Det är kanske för tråkigt. Vi kan säga lika med sin istället. Så vi vill lösa den diffekvationen. Då är frågan, hur gör vi då? Jo, vi kan prova det här steget att vi transformerar den till vad ska vi kalla det? Potensserierummet. Så hela ekvationen ska transformeras över så att vi kan prata om koefficientlistor istället för funktioner. Det man normalt sett gör då är att man uttrycker den första integralform. Och sen kan man hoppas att man har redan känt uttryck för högerledet. I det här fallet så har vi precis räknat ut en sån lista för högerledet. Så att, oh just det, vi behöver faktiskt behöver normalt sett ett initialvärde också, men det kanske vi får automatiskt från att något initialvärde kommer vi behöva. Vi ser att f av 0 är lika med 1 till exempel.
Okej, okay, så hur ska vi lösa ekvationen? Så vi vill transformera den till det andra rummet, så att derivator kommer att bli operationer på listor istället. Vi vet också att det är enklare integralformen. Så att om vi först transformerar f är lika med eval av fs, så har vi då att och integrera ett snäpp, så fs plus 2 gånger det jag försöker göra är att jag integrerar båda leden. Så vi integrerar f' så ska vi få, integrerar och transformerar så ska jag få fs. Men sen har jag då integrerat från 0. Så vad är integralen av sinus? Det har vi just konstaterat någonstans här nere. Att integralen av minus sinus är cosinus, så att integralen av sinus är minus cosinus. Är du möjlig att inte ha tagit? Ja? Det ska inte vara nyttnade i intryck. Det är så. Det är så det var. Ja, den är... I alla fall vet vi att den här är... integralen. Nu undrar jag om jag har gjort det rätt så här. Vi får se om vi får ut rätt svar. Vi kontrollerar efteråt. Så att, grejen vi vill göra är att vi får en ekvation i termer av bara potensseriens koefficienter, så att vi sen kan lösa den. Och vi förutsätter nu att vi vet redan cosinus. Den har vi börjat skriva där. Så ekvationen här i alla fall säger saker som Om vi vill veta vad fs första element är, så kan vi skriva om den. Så fs är lika med minus k minus 2 gånger integ 1 fs. Så vi har ett uttryck där vi känner den här termen. Och vad en fs är, så vet vi i alla fall att den här integsekvensen börjar med 1. Så att vi kan redan fylla i den första termen. Så på samma typ av struktur som vi gjorde där, så kan vi börja fylla i vad fs måste vara. Så fs måste börja med, ja, vi kan skriva det som två rader. Vi kan skriva först där minus k är lika med, och så kan vi skriva minus 2 gånger integ 1 fs är lika med, och så kan vi skriva fs är lika med. För att då vill vi hela tiden summera de här två för att få den tredje. Ja. När vi integrerar det här så är det uppe. Ja. Och det har vi inte fått med någon konstant då. Jag tänker jag. När vi integrerar sinus. Vi gör så, vi tar paus här, så det är en minut kvar till paus, och så leder vi ut den konstanten, och så fortsätter vi efteråt. Okej, okay. Dags att fortsätta. Så det blir lite otydligt här, så jag ska göra det tydligare. Så vi har först definitionen av integ, och sen så är det en egenskap som vi huvudsakligen använder. Och det är att f av x är lika f av 0 plus integralen 0 till x av f'. Ja, f' har vi ju det i, om man vill kunna se. Vi integrerar derivatan. Och varför är det här den formen? Jo, för att om vi tar integralen från 0 till 0, så får vi ju 0 på integralen här. Och då måste vi f av 0 måste vi ha på den här termen. Det är ofta, så det här är liksom på något sätt integralkalkylens huvudsats ungefär, att integral och derivata är motsatsen till varandra. Så den här ekvationen plus en diffekvation som jag har fotat den här så jag kan ladda upp, men jag suddar ut den här så vi kan göra den
lite mer förståelig. Att ni har det. Klart, så vi vill lösa den ekvationen med f' plus 2f lika med sinus och f av 0 är lika med 1. Så det är en ekvation på semantiska sidan. Och vi skriver om den till den här formen. F' är lika med sinus minus 2 gånger f. Och så vet vi den här andra egenskapen också, att f av x är lika med detta. Och de två, det vi säger då att okej, låt oss definiera fs så att eval av fs är lika med f och eval, vi definierar en annan lista, fs prim, som ska vara f prim. Så vi hittar på ett nytt namn, fs, och ett nytt namn, fs prim, som ska vara de syntaktiska representationerna av f och f prim. Och sen transformerar vi och förutsätter att vi, alltså vi transformerar betyder typ vi beräknar invers eval här då. Så vi ser att ekvationen här på f prim handlar om att då fs prim ska vara lika med si, med transformationen av sinus, minus 2 gånger fs. Så jag har alltså transformerat f till fs och f' till fs'. Notera att här är det verkligen en derivata. Det är egentligen här vi kanske ska skriva om vi vill sådär, alltså derivatan av f, men här är bara ett namn. Jag bara kallar den här namnet på den oändliga listan av koefficienterna för fs', för att få rätt hålla reda på var den kommer ifrån. Så att nu här är det liksom en ganska hård sträck, här är semantik. Och här nere är det syntax. Vi börjar kanske syntax. Okej, så den här ekvationen har vi kvar. Och så lägger vi till den här ekvationen. Så vad är transformen av den här ekvationen? Och den säger att fs är lika med integ f av 0 fs. Så att ekvationen som relaterar den oändliga listan av koefficienterna för f med den oändliga listan av koefficienter för f prim är att om vi integrerar den här så ska vi få den andra. Vi integrerar fs prim så ska vi få fs. Och f av 0 här, det är då ett värde som vi normalt sett har. I vissa personer så brukar man ha ett initialvillkor, så det kan man fylla i direkt. Så att om vi nu tar den där generella definitionen och bara kopierar hit den, så har vi alltså två ekvationer och två obekanta, vilket är lovande. Det här är integ. Och f av 0, det var lika med 1, så jag skriver direkt 1 här. Och sen fs. Så det är alltså två ömsesidigt rekursiva ekvationer. Fs används där, fs prim används där. Den här ekvationen har den egenskapen att integ liksom knuffar koefficienterna ett steg åt höger. Och den här är, vad ska jag säga, parallell. Det är inget som förskjuts åt något håll här. För det är bara en likhet, det är bara en... Alltså det här är typ zip with minus och det här är typ map två gånger och så. Så att det, koefficienterna i den här är liksom direkt kopplade. Medan här har vi en förskjutning så att vi får en rekurrensrelation av det. Så att i alla fall, de två ekvationerna har vi transformerat det till och sen vi börjar lösa. Och när vi börjar lösa, jag kan ha sett ett steg till då, då skriver vi igen att fs' är lika med och fs är lika med. Fs vet vi att det börjar med 1, så vi kan börja fylla en 1 där. Och sen det som kommer efteråt, då måste vi veta någonting om fs prim. Ja, vad vet vi om fs prim? Jo, den är alltså första koefficienten i fs prim kommer vara första från si minus 2 gånger första i fs. Då kan vi bara kolla upp vad vi har.
första koefficienten i sinus, den renskrivna varianten var här nere. Så första koefficienten där är 0. Så att den här första rutan kommer att vara, jag kanske ska rita upp det verkligen, för det blir för många steg annars. Så notera att hela den där ekvationen är verkligen en ekvation mellan oändliga listor. Så att ekvationen kan ses som att här uppe har vi fs prim, här har vi sinus, här har vi minus 2 gånger fs. Alltså ekvationen är att den här ska vara lika med den plus den, kan man säga. Och det gäller punktvis i hela listan. Oändliga listor av koefficienter. Så den första koefficienten här ska vara lika med den första plus den. Den andra ska vara lika med den plus den. Så om vi sätter ett litet kolon här någonstans för första elementet, ska vi säga, vi vet först vad minus 2 gånger fs är. Det är minus 2. Vi vet vad sinus är. Det är 0. Och då vet vi att fs prim här måste vara den plus den. Så minus 2 plus 0. Det kan vara minus 2. Så att om vi nu använder oss av de här markeringarna, så är det alltså det här som beräknar den. Och samma relation gäller för alla koefficienter, men vi kan räkna ut en i taget med på den här rekurrensrelationen. Så att här har vi plussat ihop sinus och minus 2 gånger fs och fått fs prims första steg. Okej, när vi har den på plats, då kan vi återgå här. Eftersom vi vet att integ kommer att ta värdena i den listan och dividera dem med 1, 2, 3, 4, 5, 6 och så vidare. Så att vi kan fylla i minus 2 också, så att vi har klart för oss. Men i alla fall, nästa värde här kommer att vara den delat med 1. Så om vi är lite tydliga här kan vi skriva minus 2 delat med 1. Och vill vi göra vad det är som pågår, så är det alltså den minus 2:an som går dit, eftersom fs prim integreras för att få fs. Okej, okay. Nu har vi nästa värde här. Minus 2. Det betyder att vi kan fylla i nästa värde här. Vad ska det vara där? Vad ska vara i den rutan? Så det är alltså minus 2 gånger fs, vilket betyder minus 2 gånger den första koefficienten, minus 2 gånger den andra, 2 gånger tredje och så vidare. Den andra koefficienten här är minus 2. Så minus 2 i kvadrat egentligen då, det vill säga plus 4. Så jag har beräknat andra koefficienten i den listan. Vi kan slå upp vad vår sinus var. Vi hade en etta där. Och vad ska då fs prims andra ruta vara? Vad ska det stå här uppe? Och vi beräknar genom att vi summerar sinus och minus 2 fs. Vi bara plussar ihop de här två. Så 4 plus 1 är lika med 5. Och på samma sätt som förut, vi utnyttjar värdena vi har här för att beräkna ett värde där uppe. Och vi kan fortsätta här. Nu har vi alltså fått fram att nästa koefficient i fs prim ska vara 5. Det betyder att vår andra ekvation ger oss ett värde 5 delat med 2. Kom ihåg att zipfit här kommer att ha 1, 2, 3, 4 och så vidare i kvoten. Så vi tar 5, flyttar dit den, dividerar med 2. Och på samma sätt som förut, 5 halva minus 2 gånger 5 halva blir minus 5. Det betyder att vi, ja, om vi slår upp sinus som igen var 0, att vi återigen
kan kombinera de här två för att beräkna nästa ruta, som i det här fallet då blir minus 5. Och på den vägen är det. Man kan alltså liksom, ja, crank the handle, alltså leva på och räkna ut en koefficient i taget. Precis hur länge man nu orkar eller känner att man behöver precision för. Men om vi nu stannar till här och ser, vad har vi hävdat? Vad är det som vi har påstått om lösningen till den här diff-ekvationen? Det vi påstår är att det är en potensserie vars tre första koefficienter är 1, minus 2 och 5 halva. Det vill säga, om fs börjar så kommer du alltså f motsvarande av x och vara lika med 1 minus 2x plus 5x kvadrat genom 2 och så vidare. Så någonting, om man vill, kan vi kanske säga ordo x upp till 3. Så att felet, om vi till exempel har pyttelitet x är liksom en hundradel eller något liknande, så kommer det med x upp till 3 och x upp till 4 och så vara försumbart små. Så att den här kommer att ge oss en bra approximation av funktionen nära noll. Och ju mer termer vi får, desto bättre approximation får vi. Så det finns en standardteknik, vilket är ta diff-ekvationen, ta den högsta derivatan och uttryck den i termer av de andra. Så f' i det här fallet är lika med sinus minus 2f. Transformera den till syntaxsidan, så att det blir fs' och fs. Använd för alla andra derivater än den högsta, använd bara den huvudsatsen, det vill säga fs är en integral av sin derivata. På det sättet så får vi får extra många variabler, men det blir lättare att hålla reda på dem. Så vi har bara en väldigt homogen form. Hade det varit två derivater här, hade det stått fs 2 prim är lika med, något uttryck, och sen fs prim är lika med integralen av fs dubbel prim och fs lika med den här. Så det blir som tre ekvationer med samma struktur. Och sen successivt, steg för steg, kan man fylla i koefficienterna genom att börja med det kända initialvärdet här. Det kommer alltid en sån fråga på tentan. Så det är grunden för varför jag har ägnat en del tid åt det. Och förstås, varför kommer det på tentan? Jo, för att det är ett läromål i kursen. Varför är ett läromål i kursen? Jo, att lösa diff-ekvationer är väldigt, väldigt vanligt i olika tillämpningar. Så att grundidén, man löser en diff-ekvation på den semantiska sidan genom att transformera till syntaxsidan och sen steg för steg fylla i de koefficienter och sen tolka det på den semantiska sidan igen, att det betyder att vi har en sån ekvation. Sen är det bra att göra vissa sanity checks, alltså kontrollera, verkar det här vettigt? I det här fallet så kan vi prova om det här uttrycket verkar uppfylla vår ursprungliga ekvation. Annars är det ju liksom inte så bra. Så första steget, det är att kolla initialvärdet. Så f av 0 ska vara lika med 1. Här har vi då f av 0 är lika med 1 och så gånger 0 gånger 0, så att allt det här är 0, så det stämmer. Så att vi kan kontrollera f av 0 lika med 1. Ja. Och sen kan vi kontrollera om vi skriver in f' plus 2f. Då måste vi först beräkna vad f' av x är. Det blir då minus 2 plus 5 x kvadrat. Ja, plus ordo x. Nej, vad sa jag? Här skulle det stå 5x, sorry. Så det var ordo x kvadrat, precis så. Så att felet, vi har liksom flyttat den ner ett snäpp. Så det var f' här. Och sen är frågan, är f' plus 2f lika med sinus? Och då får vi testa då. F' plus 2f, oj, 2f av x. Så första termen är alltså minus 2 plus 2 gånger 1. Vi kan skriva det som så faktiskt.
minus minus 2 plus 2 gånger 1. Och sen hur många x har vi? Och då har vi 5x. Det ska vara 5x minus, eller plus 2 gånger minus 2. Det vill säga 5 minus 4. Jag ska säga 5 minus 2 gånger 2. X. Ja, och sen eftersom vi inte vet vad den tredje koefficienten är så kan vi bara säga plus r då x kvadrat. Så alltså det ska vara minus 2 plus 2, vilket är 0, plus 5 minus 4, vilket är 1. Så den här ska vara, om sinus kan approximeras med 0 plus x i, till ja, första ordningen då, så stämmer det här. Och det är ju sant. Sinus har vi konstaterat. Om man nu ordnar x kvadrat så är det bara x kvar där. Så 0 plus x och ingen x kvadrat här. Så att vi kan väl säga, vilket är ungefär lika med sin x. Så det är ja där också då. Alltså man vill kan man testa att koefficienterna stämmer i ståning. När man löser diffraktionen helt så får man ofta ett konkret uttryck som man verkligen kan testa in. Okej, okay. Då har vi pratat en väldig massa om diffraktionslösningar på tavlan. Jag tror att jag hinner börja på nästa steg av programmeringen. Så vi har pratat om att kombinera en funktion och dess derivata tidigare. Och nu så tänkte jag se när man kombinerar en funktion med alla dess derivator. Och för att komma en bit åt det hållet så börjar jag med att importera några moduler. Vi ska se om vi har tillräckligt DSLs. Först bara som påminnelse var vi är någonstans. Så vi har datatypen funexp, där vi har id, vi har addition, multiplikation, division, negate, exp, sin, cos och så vidare. Sen har jag importerat derive, vilket är den här motsvarande syntaktiska beräkningen av derivator. Den har vi pratat om lite olika fall av förut. Att derivatan av en konstant är 0, derivatan av identitetsfunktionen är konstant 1. Addition blir addition, multiplikation blir den här kombinationen. Och sen lite olika regler då för sinus och cosinus. Där. Och just det, jag tror jag nämnde förut det här med att simplify behövs. Och jag kan ju illustrera det igen. Om jag laddar in den här och säger, ska vi se, derive av id gånger id. Ja, vi tar ett x upp till 3. Ska vi se, kolon id. Det här är då den syntaktiska motsvarigheten till x upp till 3 och det här är dess derivata. Ta den igen. Det var. Jag skulle vilja ha den. Så. Så det här är inte helt lättläst resultat. Och det blir inte bättre om man deriverar flera gånger. Tredje derivatan av x upp till 3. Den borde vara 6 konstant. Och det kanske den är. Inte så att det är uppenbart.
Fjärde derivatan borde vara konstant noll. Och det kanske den är. Om man, ja, det är en skärm full av syntax. Så att jag har skrivit en liten funktion som heter Simplify. Det fanns en övningsuppgift på det också. Man kan gräva hur länge man vill där, men ja, just det. It's an exercise, spoiler below. Så här finns det en variant av den som förenklar en del. Men det, här är det mest jag ska illustrera. Vad händer om jag istället gör simplify på detta? Simplify. Ja, då fick jag konst 0 då. Och det man naturligt vill göra är att man vill, varenda gång man har gjort en derivering, att man har deriverat ett steg, så vill man förenkla. Ungefär som när man gör någon beräkning med rationella tal, så vill man ofta förenkla bråken, förkorta ner dem innan man fortsätter. Så att det har jag definierat då i den här hjälpfilen. 06 är en funktion D för derivata som gör derivata och förenkling. Så att om jag nu istället för att använda derive här skriver D. Så då känner man igen sig lite grann. Derivatan av x upp till 3, det är 3 gånger x i kvadrat. Derivatan av detta är 6 gånger x, och derivatan av detta är bara konstant 16. Och som sagt. Och notera att det faktum att jag gör derivatan, förenklingen efter varje steg, gör att jag får inte jättestora uttryck emellan. För att om jag körde derive 4 gånger så fick jag ju ett jättestort uttryck som egentligen bara var 0. Men nu så blir den bara lite grann större hela tiden. Så det kan vara bra att hålla reda på. I alla fall. Nu har jag räknat ut lite olika derivater av samma uttryck. Men jag skulle kunna säga att okej, jag vill beräkna alla derivator. Eval all. Så den här eval all här, det är eval applicerat på ett uttryck. Följt av eval o applicerat på derivatan av uttrycket. Så att den... Ja, om vi testar det här fallet då. Vi kör eval all av detta. Ja, först och främst, det är en funktion. Eller det är en lista av funktioner faktiskt. Så vi behöver på något sätt applicera den. Den här listan av funktionerna, vi säger att vi kallar den för f. Eller vi kallar den för gs. Så nu har jag i min hand en lista av funktioner som är tänkt att vara funktionen x upp till 3. Och dess derivata och så vidare. Ända bort i all oändligheten. Så om jag nu tar head av gs, det är en funktion, och applicerar den på 0. Ja, nu får jag 0, vilket inte är jättetalande. I 1 är den 1 och i 2 är den 8. Så det är alltså x upp till 3. 0, 1, 8. Om jag tar gs på position 1, alltså position 0 är det första, det är head. Position 1 är nästa värde. Då är det alltså derivatan av funktionen. Så nu är derivatan av funktionen i punkten 2 eller punkten 1. Och så x upp till 3s derivata är 3x kvadrat. Så då blir det den här funktionen. Och motsvarande, tar jag andra derivatan så kan jag få den som andra punkten är, och så vidare. Om jag vill ha den tionde derivatan av funktionen, ja, alla derivater ovanför 4 kommer att vara 0. Men likväl. Jag har alltså en oändlig lista, gs, av funktioner som är som är först funktionen själv och sen alla dess derivator. Så det är lite grann som den här vi pratade om, FD som var ett par, och F och den här i labben så är det trippel. Här är det på något sätt den oändliga varianten av det hela. Så låt oss se vad man kan komma med en oändlig lista av derivator. Så det här är i alla fall en någorlunda lätt definition. Eval all, och kan vi fråga oss, är detta en homomorfism? Så det jag vill Och då är frågan, från vad till vad? Så låt oss ta multiplikation som ett exempel. Från
mull. Ja, jag kallar det bara för mull här. Så finns det någon operator mull som uppfyller att det här är någon morfism? Så första frågan är, vad har mull för typ? Så vi vet att Evald Ål har ett syntaxträd, vi kallar det funex där. Jag skriver bara FER som förkortning. Från ett syntaxträd så ger den en DS-funk. Okej, DS är en listkonstruerare. I praktiken så blir, jag kan jag skriva ut det som så här. En lista av funktioner från RTR. En faktum är att det är en derivatives är vad DS står för här. Så en lista av alla derivator, inklusive den nollte derivatan, vilket inte är en derivat alls, utan funktionen. Men tanken är i alla fall att Evald Ål av en syntaxuttryck FE ska vara lika med F, F' F dis och så vidare. Den oändliga listan av alla dess derivator. Och frågan här, kan vi, om vi har den listan av derivator, kan vi beräkna produkten av två sådana listor? Så vi kan uttrycka homomorfismvillkoret, det brukar skrivas så här, H2 eval, eller vi kan säga exists mull, så att H2 eval all kolon stjärna kolon mull. Så det här är ett påstående som vi undrar om det är sant. Och gärna ifall det är så, så vill vi komma fram till vad mull egentligen är. Så vi började fråga oss, vad ska mull ha för typ? Om det här ska fungera så måste mull ta det som Evald Ål returnerar. Den här typen. Vi kanske kan ge den ett namn. Ja, har ni något bra kort namn på alla derivater av en funktion? Jag har redan använt DS, det var ju synd. Ja. Vi hade de där trifun och fun tri och grejer på labben, så kanske något liknande skulle vara bra här. Trifun, mullfun kan vi kalla den. I alla fall, så mull ska ta en mullfun, multiple functions och kombinera ihop dem på det sättet. Så det vi vill är att det här ska gälla. Om vi expanderar just H2-biten, så då säger den for all vi kan kalla den för FE och GE, så ska Evald Ål av FE GE var lika med mull av Evald Ål av FE och Evald Ål av GE. Så det är bara att skriva ut definitionen. Och då är frågan, kan vi förenkla de här uttrycken på något sätt? Så Evald Ål hade vi definierat här. Så den kan vi ju förenkla om vi vet någonting om, eller faktiskt utan att veta någonting egentligen. För Evald Ål för vilket e som helst är Evald E och så Evald Ål av derivatan av e. Så den kan vi börja, om vi vill förenkla uttrycket ska vi börja här. Det här tar massor av kommentarer i en fil som man har begin och end code. Det är kanske lite dumt. Låt oss nu göra så här. End code. Så. Sådär. Nu behöver vi inte skriva massa kommentarer. Så. Det här är lika med for all. Och det vi vill göra förenklingen nu är att vi börjar med det här. Oops. Det här uttrycket, och så vill vi steg och steg förenkla det. Så det ska vara lika med definition. Ja, nu är det engelsk text överallt här, så jag skriver lite engelskt. Definition of Evald Ål. Så att definitionen säger att det är Evald av
detta. Förut av eval all av derivatan av detta. Så långt ingenting speciellt har hänt. Vi vet vad eval gör. Vi vet att det här uttrycket faktiskt är lika med eval av den gånger eval av den. Och det är ju egentligen det att eval är en homomorfism från syntaktisk multiplikation till multiplikation av funktioner. Så det första, det här, det är H2 eval om vi utnyttjar det så får vi förenkla första delen. Kan vi förenkla andra delen? Ja, då måste vi börja fundera på vad derivata och eval all har för relation till varandra. Och där kan vi dra nytta av någonting som vi kan se på tavlan här. Att om vi har gjort eval all, det ska vara ett till L där. Om vi har gjort eval all och sen vill vi räkna ut derivatan av listan. Så om vi hade börjat, det vill säga eval all av derivatan av FE, det borde rimligen bli F prim, F double prim och så vidare. För att vi evaluerar först derivatan av FE och så vidare. Så att vi får faktiskt tail. Det här resultatet av det här är faktiskt lika med tail av eval all av FE. Vi kan känna igen att alla värden som finns i den här listan är derivator, och det är derivator från 1 uppåt istället för från 0 uppåt. Så om vi först beräknar syntaktiskt derivata och sen evaluerar alla funktionerna, eller om vi först beräknar alla derivatorna inklusive den nollte och sen slänger bort den nollte, så får vi samma resultat. Så egentligen om vi har gjort om vi använder den här representationen för funktioner, så kan vi derivera bara genom att göra tail. Tail är liksom implementationen av derivatan. Så att om vi dels använder definitionen av eval all, så att säga on the left, och sen tar vi property of eval all on the right, så får vi alltså att det här är samma som tail av eval all. Oops, en parentes för lite någonstans. Sådär. Oj, nu var jag otaktisk. Jag skrev om det här uttrycket för att jag skulle ha kopierat ner och sen skrivit om. Så får jag fylla på vad som stod här. Det stod eval all av derivatan av FE gånger GE. Och den här, nu var jag så här, var det H2 on the left, property of eval all on the right. Så nu har jag tagit ett steg längre i en sån här beräkning. Kan vi göra någonting på andra sidan? Ska vi se. Ja, så vi vill komma till ett uttryck för mull här. Så någonstans längst ner så vill vi säga lika med mull av detta. Så frågan är vad vi har hittills. Så det vi har hittills är att FE är någonting som är head av, eller så här, eval FE, den här biten. Eval FE är lika med head av eval all av FE, och eval GE är precis samma sak där.
Så om vi ger namn till de här uttrycken, för de verkar vara användbara, så kan vi kalla den här för F och den här för G. Och så skriver vi om uttrycket igen. Bara F gånger G. Och så tail av, ja, det här ska vi sätta emellan. Vi kan se. Vi vet att de här är oändliga listor också. Vi ska se om jag kommer till rätt steg. Någon som ser ett bra steg att ta? Jag har den någonstans i mina anteckningar. Jag har. Ja. Tail-egenskapen ska användas med ett steg senare. Det var det som var problemet. Så att det vi vet faktiskt redan här uppe är att vi kan beräkna derivaten av en produkt. Så att vi faktiskt vi tar det deluttrycket och fortsätter med det istället. Och sen går vi tillbaka till huvuduttrycket. Sorry. Så, vad kan vi göra med det här uttrycket? Jo, vi vet att derivaten är lika med derivaten av FE, alltså FE. Oops. Gånger derivaten av GE plus, om vi sätter parenteser så man ser lättare. Derivaten av FE gånger G. Så, alltså den vanliga deriveringsregeln för multiplikation. Om man deriverar en produkt så får man de två termerna när man deriverar den ena av de två. Det som vi inte, så det här är definition, alltså derivative av product. Så derivat av produkt. Och sen, som vi inte behöver visa just här, men som är en sanning, det är att eval-all är en homomorfism för plus. Den här operatorn kan transformeras till, om vi nu kallade den andra för mull, så kan vi den här kallas för add då. Så vi kan göra eval all på detta. Och detta. Så jag knuffar alltså in anropet eval all innanför additionen här. Och man kan ju också tänka sig, vad ska derivatan av en vad ska vi göra med de här oändliga listorna av funktionerna? Jo, vi ska punkter, alltså varje komponent ska adderas som funktioner. Så att det är addition av listor av funktioner. Så den gör inget avancerat nytt egentligen. Här, när man kommer till det här steget, så behöver man göra en sån här liten leap of faith. Det är ungefär som induktionsantagandet. Låt oss anta att vi håller på att använda den här produkten. Att den här mull fungerar på mindre termer, de som är längre bort i listan. Så vi tar, egentligen så det man ska göra strikt sett är det som kallas för koinduktion. För det är ett oändligt bevis åt det hållet. Men vi antar att vi, formen för det blir att vi ser att eval vi använder som induktionssteg här. Att vi redan vet att det här går ner till en mull. Så att add av mull av eval all fe och eval all derivatan av GE. Och sen har vi
eval all derivatan av FE. Många termer blir det bättre att sätta den där så vi ser strukturen. Om vi dessutom indenterar en aning så kanske vi känner igen oss. Så nu har vi transformerat den syntaktiska additionen till add och den syntaktiska multiplikationen till mull. Och det sista steget som är kvar är att den syntaktiska deriveringen kan göras om till en derivering av de här potensserierna. Och det har vi sagt var tail. Så att det sista steget är egentligen H1 eval D tail, om jag minns rätt. Så att vi får alltså tail av eval av FE. Och vi får tail eval all av g. Som jag sa, att om man tar och beräknar alla derivaterna och sen slänger bort den första så har vi beräknat derivaterna av listan. Okej, nu har vi någonting som man kan jämföra med vad vi har på med här uppe. Så att vi har kommit fram till att mull ska vara, vi vill gärna att det här ska gälla, att add av mull av de här olika uttrycken ska stämma ihop. Och om vi bara ger namn till de olika delarna, så vi hade redan gett namn till F och G, så kan vi ge namn också till den här. Vi kan kalla den för FS. Eller, låt oss kalla detta för FS. Och GS. Så är det FE och G. För om vi gör det, så att vi tar rätt ordning här, flytta ner dessa två ett steg, då kan vi förenkla uttrycket. Allmänt sett, när man gör sådana här algebraiska förenklingar så brukar det vara väldigt svårt att se vad man gör om man inte kan förkorta det namn. Så det här tail, hela biten här, det är bara FS. Och hela den här är bara också, nej, det måste vara ett GS, sorry. GS, och det här var FS. Så att då har vi förenklat uttrycket ett snäpp. Och då är frågan, det här är tail eval all. Så eval all utan tail, det är alltså någonting följt av sin egen tail, någonting följt av fs. Och vad? Jo, vi har redan gett namnet f till det. Så att det är faktiskt f följt av fs. Och samma sak här. Vi har redan namnet g följt av gs. Så om man uppfinner lite namn så har vi kommit fram till att den här likheten borde gälla. Och dessutom, ja, nu har vi har namn här också. Mull av F, FS och G, GS ska vara lika med detta. Så då har vi kommit fram till någonting som faktiskt ser ut som en funktionsdefinition. Så att låt oss prova. Vi hade code här uppe. Låt oss definiera mull som ett anrop till add och ett rekursivt anrop till mull. Och då är frågan, vad är add? Jo, add är zip with plus. Då är frågan om den läser in detta. Så först kolla, vad är typen av mull? What? Jag kanske ska ge den typ jag hade förväntat mig. Jag hade hittat på ett namn här som var mullfun. Och vi sa att den skulle ha typen mullfun, mullfun, mullfun. Får vi se om den är nöjd med det. Nu då, vilken typ har mull? Okej, okay, ja, den gillar att den har den typen. Och vi kan prova att göra den på någon sån här lista som vi hade definierat. Ja, vi hade inget. Ja, okej. Okay. Exemplen finns nedanför code där. Så till exempel en lista på funktioner som är x kvadrat och det är alla dess derivator. Vi kan göra mull. Ja, lättast det kanske att göra. Eval all id
och eval all id. Just det. Ja, nu eftersom vi är en minut över så tar vi avslutar exempel nästa gång, men i alla fall man kan härleda en multiplikation av de här listorna av funktioner precis som man förut kunde arbeta med par av funktioner och dess derivat eller en funktion och två derivator, så kan man alltså jobba med hela den oändliga listan av alla dess derivat. Okej. Okay.